Nu har jag den på video. Jaha, han. Ja, du borde sätta mig på plattformen där uppe. Ja, precis. Vänta, jag menar. Nice. Här ligger mattan. Och kökskaklet. Och badrumsdörren. Hoppas det håller. Hon krakade. Och snart går bälgen. Ner. 3, 2. Och där borta är resten. Åh, det är huset.